så finns det ytterligare några sätt för att animera det här då. Inuti här så finns ju även de här tänderna. Så, och har man ju, om man gör stora rörelser med käken så behöver ju tänderna följa med. Går jag till side view window, tar siffran 4, så. Sådär. Och jag tar move tool. Och så tar jag insert och flyttar upp pivotpunkten och sätter den ungefär där käkleden sitter då. Kanske där. Och så insert igen. Så. Och då kan jag alltså animera med rotate den här. Så att tänderna följer med i käkrörelsen och synkar det där. Så. Jag vill även kunna styra ögonens rörelser. Så, där är de. Och då gör jag på det här sättet. Jag skapar en locator. Create locator. Så, move tool. Flyttar upp den här. Så, och sätter den en bit framför ögonen. Så. Och så sen väljer jag locator. Och sen med shift innehåller, har det en shift-knappen och så väljer jag ett öga. Så locator och sen ögat. Och så i animation mode så väljer jag constrain aim. Så. Och då ser ni att ögat har liksom vänt sig bakåt. Då får jag välja ögat. Och så i channel box. Så under offset y. Så jag markerar värdet offset y. Och så håller jag i mittenmusknappen. Klickar och drar. Så ändrar jag offset-värdet. Så. Och om jag nu tar tag i den här locatorn. Och flyttar på den. Så kommer ögat titta på locatorn. Och så gör jag likadant med nästa. Så locatorn först. Håller in shift. Och väljer ögat. Och så väljer jag constrain aim. Och så får jag samma sak här. Väljer ögat. Och offset y. Och mittenmus klickar ut i fin här. Så. Tills jag känner att det där blir bra. Så har jag min locator åt den här setupen. Så. Och då kan jag lägga på animationer då. Så. Vid den här punkten så säger jag att min locator då. Markerar den här. Key selected. Så. Då ska jag titta lite igen på sidan. Key selected. Så. Så. Och så. Så. Då kan jag skapa mig en kamera. Så jag tittar. Jag gör en kamera. Så. Och så lägger jag den under panels. Perspective. Camera 1. Zoomar ut. Så. Tar siffran 6, där jag ser texturer. Går på show none, show polygons, så jag slipper se allt annat där. Och så tar jag även resolution gate, så. Så. One child. Så kan jag kontrollera liksom. One child. Sådär, så är jag nöjd. Sen vill jag även animera huvudet lite grann så att den rör sig. Så, då markerar jag alla delar på det där viset. Och så fortfarande i animation mode så går jag på create deformers och så tar jag och gör en lattice. Så, på den här latticen kan ha några olika många divisions. Så
Om jag ökar på T-division som är i höjdled i det här fallet då. Så att jag hamnar ungefär på det här viset. Så kan jag testa. Håll högerklickar över och tar Lattice Points. Så väljer jag de här. Så tar jag Rotate Tool. Så. Och det här blir ju lite fusk, men eftersom jag bara kommer se huvudet så kommer det där funka bra. Så. Och för att det ska vara lättare att animera så gör jag så här nu då, att jag tar de här 8 lattice pointsen och så går jag på Create Deformers och så gör jag ett kluster. Och då är det alltså det här klustret. Om jag tittar här i Hypergraph så är det mitt kluster som bestämmer över de här lattice pointsen nu. Så då kan jag ta min lattice, göra ett lager och gömma på det viset. Och så tar jag mitt klusterhandtag och så tar jag och animerar den lite. Jag ska börja med 0 förresten. Och då är det Rotate. Håller in och så högerklickar Key Selected. Och dit så ska den ha rört sig så. Shift E för att sätta keyframes i Rotate-kanalerna. Gör så. Shift E. Och så Shift E. Så. One child. One child. Så där. Och sen är det bara att fortsätta. Och förstås så behöver man ju länga här i range slider så att man får med mer utav. One child. One child. Så. Och så spara flera gånger förstås.